Hampus är jätteduktig i Let's Dance, men jag har en liten idé som jag tänkte pitcha för honom. Nej men hallå! Ja men du är med i Let's Dance nu. Jo. Jag har precis nu gjort en låt med Mange Schmidt. Vi skulle kunna dansa till den låten, det är ju perfekt möjlighet. För dig. Nej men för hela Sverige. Du är ju min bästa vän. Bara för att nu kommer den! Du har dansat till Teos, ja, men inte till min låt. Låten är jätte... Teos! Låten är okej. Okay. Den är inte värd tv-tid. Ska du vara värd 100 veckor? Jag är inte ens värd att 3 minuter det menar du. På riktigt! Alltså du har gjort en jättebra grej. Kul för dig. Kul för dig. Alfred, jag tycker du har gjort en jättebra låt. Och jag skulle jättegärna vilja det. Men jag kan inte. Det är jävla in. Nej men sluta, du vet att jag inte kan. Jag har inget men liksom... Jag såg så lättkränkt. Lättkränkt kommer offer.